Va le faire qu'un un théon et une oreille. Ah, c'est sérieux. Vad är det för fel på spelet? Hon ska vara så jävla dryg för att lägga till så här onödiga grejer. Först ska byta server igen och ta en. Okej, det här ser ju bra ut. Hon ska upp i fan awesome. Tre stycken på servern då. Här var det olotat. Ja, jag har ju några 120 säck. Jag behöver inte den här stranden. Sådär. Stranden? Du är riktigt svinklig. Vad är det här? Tuna? Varför kan jag inte... Jag vill inte ha på högvarv när man multitaskar medan sig. Du kan ha två Steam-program på gång samtidigt. Ja, det har jag frågat mig själv också. Det går tydligen. Fuck! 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 Where are they coming from?